hör med server. Ja, de kommer server. Med en blitz. Det är en i main lobby också. Server? Main lobby? Det var den till vänster. What? Vi exiten. Jag såg honom där med kameran. Men jag såg inte dig. Åh oh, gud, de kommer från trappan där ovan också. Se. Min Twitch. Han står i hörnet nu. Ligger. Hans ben sticker ut. What the fuck, han tog min plats! Han tog min plats!